spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin. Jag såg en spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin. Annonsen för en särskild kräm på varje sida, kräm under kind och panna vita. Man blir glad och lätt till sinnet, fin och vit i skinnet. Men i vita flaskor som jag ser varenda dag finns annonser av ett annat slag. Man kan tro att de vita har velat skoja, men de vill bli svarta med sololja. Människor springer hit och dit, och jag undrar vart. För hon som är svart, hon önskar bli vit, och en vit gubbe önskar bli svart. Well, negrernas tidning jag bläddrar i, såg annonser med garanti. Negrernas tidning jag bläddrar i, såg hårvatten med garanti, som gör ett lockigt hår rakt och gör inte folk med klass och smak. Så varför se ut som ett krulligt får? Här får du ett vackert spikrakt hår. Men se till alla moderna skönhetssalonger, går vita kvinnor 50-11 gånger. Och de sitter där mest hela dagen för att göra rakt hår, lockigt som fan. Människor springer hit och dit, och ja, jag undrar vart. För hon som är svart, hon önskar bli vit, och en vit kärring önskar bli svart. Hon sa till mig, missis du vara magerlagd tjej. Flickan i Afrika, hon sa till mig, missis du vara magerlagd tjej. Jag ser på mig, för jag var magen förr. Nu fastnar jag i min egen dörr. Nu hoppas jag ni vet det, svarta män älskar er om ni är fet. Men längre norrut brukar kvinnor all sin kraft på att äta sallad och morotsaft. Ja, de lever på blommor och blader. Well, undra på att folk får spader. Springer hit och dit, och ja, jag undrar vart. För hon som är svart, hon önskar bli vit, och en vit kärring önskar bli svart. Well, now, baby! Jag har en lösning, och det är ett rysligt slöseri med denna väldiga energi. Det är ett rysligt slöseri med denna väldiga energi. Om de svarta har överflöd på pigment och de vita har för lite sortiment, köp inte krämorts alla dagar, ni som vill ändra färg på era magar. Det enda helt kloka är att handla gifte med en neger och älska varandra. Och han ger dig lite granna svart av sitt, och du ger honom lite granna. Människor springer hit och dit, och nu så vet jag vart. För hon som är svart, hon går till en vit, och en vit kvinna går till en svart. But of course.